Boys, boys, lyssna en kortis. En liten kortiskilla bara innan vi drar vidare. Intressant start på fem dagars turnén igår. Bra jobbat allihopa. Känns som att det var precis den starten vi behövde. Nu är det ny match. Vi ska gå till Jönköping eller snarare till Huskvarna, till som heter Öxnehaga. Vi kommer att möta fruktansvärt motstånd idag också. Det är ni alla medvetna om. Men vi är starka, starkare än någonsin. Lite smaska ranker, men bit ihop. Det är alltid andra matchen som är svårast och viktigast. Framförallt efter en sån här start. För då tänker jag inte så mycket på matchen igår. Kör åt. Till Jönköping eller till Huskvarna och match mot IFK Öxnehaga. Vi förväntar oss en tuff kamp helt enkelt. Och några av spelarna är lite slitna av olika skäl. Ja, det är de alltid för sig. Men jag känns ändå ganska trygg med det. Jonas Lundén har på. Concha dyker upp idag och det är två killar som åker lite på. Så jag känner mig ganska nöjd i dagsläget. Jag hoppas att det blir lite regn, för vi spelar betydligt bättre med det ibland. Ja, det gör vi alltid. Vi har den teknik som krävs, ett och två tillslag. Så det är helt nytt för mig det här. Men du är inte inblandad i ett och två tillslag. Nej, det har du blivit sen på sist. Första 10 år, du har din egen boll. Nu blir det lagspelare. Du jävla. Ja, igår var ju en trevlig tillställning och första gången jag faktiskt var i Jonserien och spelade, så det var kul också att se den här lilla härliga arenan där det ändå spelats ganska bra fotboll genom åren. Och lyckligtvis ett bra resultat. Jag hade väl kanske inte den bästa matchen när jag stod för en assist där till Jonserien. Den får man väl tugga i sig och ta nya tag idag. Idag blir det lite hemmaplan för mig faktiskt. Jag är från Jönköping så att Öxnehaga, där har jag varit en hel del och lirat. Vet inte riktigt var de befinner sig i seriesystemet just nu och Öxnehaga. Men det blir lite så här familj och vänner som kommer att kika. Så att, jag får hoppas att man är lite vassare idag än vad man kanske var igår. Man har dammat av dojerna för första gången på, ja, det är stort sett sedan turnén förra året. Så att, ja, vi tar nya tag helt enkelt. Men det ska bli kul. Det ska bli jäkligt kul. Dock lite orolig att det kan vara konstgräs. Det är kanske inte ett dumt lag. Det är sådär jättebra. Men det återstår att se. Det blir kul det där. Thank you.
Jävligt kul. Och fantastiska banketter och framförallt ett härligt gäng. Vi får umgås tillsammans. Ja, jag har varit med några matcher i sommar, men just på den här 5 dagar så blev det bara ett inhopp. Men det ska bli kul. Två, först och främst järn på inställning alla igår, som var inte säker så gäller inget annat. Det är inte många som har varit med om att förlust i och för sig, men jag lovar dig, de få gånger det har hänt senaste tiden, det är ingen bra kväll, och vi vill ha bra kvällar. Vill du resa mot solen, långt bort från alla slutna rum. Där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag vill se mer av. Jag vill se miraklet och höra ord som föder liv. Och höra ord som föder liv. Vi burar av en styrka.
Nej, det här var inget bra. Men det är nyttigt att flå också. Det måste man lära sig. Ja, jag förstår. Vi kämpar.